Vi vill ju göra gott. Vi vill vara motor i att förbättra möjligheterna för barnen och familjerna. Att ge dem stöd och råd på det sätt vi kan för att förbättra deras vardag och deras liv. Ågrenska är en stiftelse, ett kompetenscenter som har ett nationellt upptagningsområde. Och Barncancerfonden samarbetar med Ågrenska sedan 2006. Vi har en son som har 2 hjärntumörer. Från första stund så han sätter fram emot det här. Igår kväll, det var en lycklig kille, alltså han var jätteglad. Det är en cancersjukdom, 2 knölar. Och jag har opererats 2 gånger för det och strålats 1 gång. Och det har varit ganska jobbigt. Man har fått några symptomer, till exempel krampningar, darrningar och huvudvärk. Familjer är välkomna hit, hela familjerna, föräldrarna med barn och syskon. Och så får de ta med sig lärare, förskolelärare och annan skolpersonal, det kan vara sjuksyrror, kuratorer och så vidare. För att alla då ska få en undervisning och få ökad förståelse för barnets sjukdom och effekter av behandling och så vidare. Jag har ju alltså en elev som har haft hjärntumör och fått all slags behandling för den här tumören. Jag är här för att förstå hans bekymmer och svårigheter mycket mer än vad jag gör idag. Och sen dessutom så är det ju så att jag kommer att sprida den här kunskapen till alla de pedagoger som undervisar honom. Just för att han ska få det absolut bästa möjliga stöd för sitt och sina behov i skolan. Ja, det är ju fantastiskt egentligen att det finns en familjelösning också. Att kunna träffa andra familjer som har stått eller står inför samma situation och har varit med om samma bakgrund egentligen. Och det som är särskilt positivt tycker jag själv då, det är att man får med sig syskorna som man många gånger glömmer bort när man är mitt i allting själv. Det är ju tufft. Alltså alla hanterar ju sånt där på olika sätt. Jag försökte inte tänka på det så mycket för att det är jobbigt liksom. Det är ens lillebror. Jag har lärt mig vad min lillebror har för just typ av hjärntumör eftersom det fanns tydligen jättemånga olika. Och vad han har haft för behandling för sin, vilka biverkningar man kan just ha för den behandlingen han har haft. Liksom. Cancer, det är en ganska hemsk sjukdom. Det är roligt att träffa någon som har samma situation som mig. Hur mår du när du är här? Bra. Väldigt glad. Gladare än när du är hemma i skolan? Mycket. Jag tycker att det är bra att det finns ett forum, en plats där man kan vända sig till med en gemensam bakgrund. För det är inte alltid så lätt att förklara för de närmaste vännerna och kamraterna och de man umgås i vardagslivet att relatera till varför eller var man står någonstans och vad det innebär för något.